till denna fantastiska by som firar sina 300 år. Från december 2021 till december som kommer nu, så är det 300 år sedan som den här byn skapades. Gärsliga kolbussar på, som måste ut i hammaren gå. Stackars det alla kolgossar små, som måste ut i hammaren gå. Jaså, värmlänningarna kommer över gränsen. De kommer till befolkade trakter. Vad är du nu ute? Jag mötte din yngsta dotter Maria nere vid kvarnen häromdagen. Och det är främst henne jag kommit för att träffa. Ja, det är grannar flickor här i trakterna. Det är vida bekant. Kajsa, ropa på flickor. Hördu Sebastian Grave, du är nog inte ute bara för frierier. Du har nog annat i tankarna. Men nog är han väl lite för gammal för dig, tycker du inte det? Ja, jag skulle då inte ta honom, och ändå är jag äldre än du. Men far sa att det var mig han ville fria till. Och han är boklärd, må du tro. Han studerar vid Bergsskolan i Filipstad. Ja, men folk tycker inte om att han kommer hit och ringer sig på, har jag hört. Och förresten så har han ett förnamn som låter förskräckligt sorgsamt efternamn. Varför är jag på Sebastian nu då? Det är väl ett fantigt namn? Usch vad dumt det låter. Greta på Solberget. Ja, hon bodde faktiskt på Solberget, där vi har liftarna idag. Hon hade redan sett hur det skulle gå för Grave och Maria. Men hur är du med mig, Greta? Det ser opasslig ut. Nej, jag är inte opasslig. Jag har bara satt och lört till ett tag. Men vad ska på eftersom jag får så fint kväll? Ja, vi ber om tillit att vi stör. Men Maria här, vi har besked i giftermålsfråga. Oj, om en ork mer idag. Snälla mor Greta, det är Sebastian Grave. Och jag vill veta om det är jag som är den lyckliga. Åh, kära barn. Hans ögon löper hit och dit. Tro inte på så lärda herrar. De far så gärna med lugn och list. Men jag vill så gärna veta. Ja, jag har en gång kokat en vitorm som har den. Och vi har fina tyger med oss. Vänta, ska ni se, jag har ännu bättre grejer. Allt kommer ifrån Ströms underbara expedition till Kanton. Det ska ni se. Titta här. Oj, oj, oj. Hörrni, era strykerna! Ja, men stick iväg till där ni kommer ifrån. Det är våra jäntor inte behöver någon tyg och spök och sånt. Det är ju fina grejer. Nu ska vi inte vara så våldsamma. Skörden, slåten, skörden. Se på lyen, nu är för en. Se på lyen, nu är för en. Ratta, kratta, slåten, matta. Ratta, kratta, slåten, matta. Som jag sopar, göken ropar. Slåten, skörden, slåten. Åh Anna, vilken underbar kväll. Ja, äntligen har hammaren tystnat och friden har sänkts över bygden. Ja, men hammarslagen, det är den ljuvligaste musik. Så måste vi tänka. Sebastian, jag lyssnar hellre till göken. Dina kärleksförklaringar. Åh Anna, ditt franska blod, det lever upp skogsbygden. Och det finns inget ljuvligare än att vandra ut med bäckarna med dig. Men vi måste tänka på smedjorna och hammarslagen också. Annars ska vi gå till patronkällan och ta en klunk av det friska klara vattnet. Nej, vet du Sebastian, jag känner mig lite trött. Jag mår lite illa. Går och vila. Ja, men du vill inte sjuk? Nej, inte. Okej, jag går en promenad själv. Jag kommer strax tillbaka. Hit Mats Backlinson! Är det du som vill mig så illa? Det är inte så,
Och nu var det nära att du blev av med din lilla gubbe. Jag och vårt barn klarat oss ensamma. Ja, hur skulle du ha gått med smedjorna och bruken? Och inte hade blivit några jubileum heller. Nej, just det. Möter han igen, det rör ej fogdar och präster. Skogens sus och forsens brus, oh la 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 la. Månens sken och solens ljus, över Säfsens skogar. Vi vill veta vem han håller å, ja det vill vi veta. Vem han väljer utav oss två, det vet nog Solbergs Greta. Skogens sus och forsens brus, oh la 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 la. Månens sken och solens ljus, över Säfsens skogar. Skogar, skogar.